Jag säger hjärtligt välkomna hörni. Vi ska ta och prata Flat Capital, för jag sitter här med Hanna. Välkommen hit. Tack snälla. Kul att vara här. Kul att ha dig här. När vi spelar in det här i februari. Ni har varit börsnoterade i snart 5 månader ungefär. Mm, absolut. Vart ganska fullt race. Ni har hunnit göra en del investeringar. Ja. Kan vi inte börja där bara? Vad har ni hunnit med? Ja, men börsnoteringen i sig var ju en jätterolig och spännande resa. Men framförallt så var det ju så kul att vi fick så pass många nya aktieägare. Ja. Ett stort intresse. Så det var ju en riktig boost och en kul start får man säga. Och någonting som jag, och jag är säker på att styrelsen också känner liksom, wow, det här förtroendet vill vi ju förvalta på bästa sätt. Men efter att vi fick in kapitalet så har ju vi har haft det fullt upp med olika investeringsmöjligheter och ja, väldigt många förfrågningar naturligtvis, vilket vi är jätteglada för. Har det hjälpt er att ni är börsnoterade nu? Känner ni att ni får lite mer propåer? Jag skulle säga ja, det är jättekul, för många av de investeringarna som vi gör är ju i sak genom vårt nätverk. Ja. Så det är entreprenörer eller genom andra stora globala venture capital-aktörer som vi kanske nystar upp olika bolag som vi hela tiden har koll på och trackar. Där skulle jag säga att det är ganska detsamma, även om vi kanske har sett ett system som är lite mer tydligt nu som börsnoterat bolag. Den andra sidan av myntet, det är ju entreprenörer, aktieägare, olika typer av bolag som faktiskt hör av sig till oss. Ja. Och det är jättekul. Och den massan tror jag har liksom absolut kommit från det faktum att vi är börsnoterade. Ja. Ja, men man syns på ett annat sätt. Ja. Ni delar kvartalsrapporter och sådär. Mm. Men det är ju en cool portfölj ni har. Det är spännande onoterade bolag. Ni tar en minoritetspost. Jajamän. Och ni har ändå hunnit göra ett gäng investeringar här under slutet av förra året och kanske någon här i början av året också. Ja. Kan du inte berätta lite om några av dem? Jo, ganska direkt efter att vi börsnoterade så kunde vi ju annonsera vår första investering i ett indiskt baserat bolag som heter Lovelocal. Som drivs av en fantastisk entreprenör som heter Akanska. Och henne hade vi förmånen att träffa när hon var i Sverige. Och lära känna henne och hennes sätt att arbeta och hennes bolag. Och det hon gör i princip då, det handlar om att i Indien så finns det en extremt stark kultur av att man går till sin lokala handlare. Alltså för att köpa frukt eller mejerier eller vad det är. Och det är väldigt mycket fortfarande så att det är extremt lokalt. Och problemet med dem är att de fortfarande inte har riktigt hunnit med den här digitaliseringsvågen. Ja. Så att hennes plattform möjliggör för de här lokala handlarna att lägga upp sitt sortiment och att helt enkelt ta sin fysiska butik online för att ge kunderna ytterligare erbjudanden och komma närmare kunderna. Och för kunden kan de välja det lokala. Och för kunden så får ju de ett mycket bättre översikt. Ja. Så man bryggar egentligen kunderna och de här handlarna lite smidigare. Och, så att det var hon gör, vilket är jättekul att få följa. Ja. Ett annat bolag som jag tror många känner igen, Kry. Jajamän, jättekul. Jag skulle säga där har vi egentligen ännu ett exempel på en typ av investering som vi verkligen är glada och stolta över att få göra. Och där har du en stark grundare eller medgrundare som driver bolaget som vi har känt och följt under en tid. Och gillar bolagets väldigt specifika patientfokus eller kundfokus. Ja. Det är egentligen allt i deras DNA och vad de gör. De har hittat en extremt stor marknad där de har tagit en ledande position. Och dessutom så står ju hela den sektorn, alltså vårdsektorn, inför ett liksom digitalt skifte. Ja, och har väl haft en ganska bra boost här nu med covid och den digitala miljön. Men det finns fortfarande ett stort arbete kvar att göra. Absolut, det finns väldigt stort. Och om jag inte minns helt fel, även en ytterligare investering i Klarna. Jajamän, och det sa vi ju i samband med att vi börsnoterade att det finns även möjligheter för oss att stötta upp. Öka våra investeringar antingen genom köp av begagnade aktier eller genom nya runder i våra portföljbolag. Just det. Och nu så är ni ju faktiskt då aktuella med att resa eller ta in ytterligare lite pengar för att fortsätta och investera. Ja. Och 190 miljoner som ni tar in och ni gör en företrädare som man
på finansspråk kallar, ni går till aktieägarna och kollar, hej, vill ni vara med? Du har möjlighet att teckna, du som befintlig aktieägare. Ja, och den vägen kändes ganska självklar för oss att först möjliggöra för befintliga aktieägare att få möjligheten att vara med. Går man en annan väg med en emission i marknaden så finns det inte samma möjlighet för de många tusentals aktieägare vi har att faktiskt vara med. Så att det är väl egentligen tänket bakom. Ja. Ja, och det är ju jätteroligt. De som är era aktieägare har ju förmodligen köpt in sig för att man tycker att det är spännande att få den här portföljen av onoterat. Och ni gör ju den här emissionen i samband med att ni faktiskt också ska investera lite. Allt ska inte försvinna på en gång, men ett bolag som ni ska investera i, kan du inte berätta lite om det? Jo, vi har ju, alltså det går ju undan. Ja. Och vi har väldigt mycket spännande investeringsmöjligheter. Och vi ser att det finns ett starkt, genom vårt nätverk så kommer det in väldigt mycket intressanta bolag som vi har möjlighet att faktiskt vara med och få investera i. Så att vi har en stark pipeline och en av de här bolagen som vi var så pass liksom långt gångna med är då ett turkisk baserat bolag. Det är inte turkiskt i sin natur idag, men de har sitt huvudkontor och kommer därifrån som heter Getir. Ja. Som egentligen är ett snabbleveransbolag av olika typer av varor. Och de har väl en stark vision om att egentligen ta den här leveransaspekten genom sin tech och sin plattform ett steg längre. Förr i tiden när Amazon introducerade Prime i 2005, tror jag det var, så var ju väldigt många skeptiska till att oj, det här är, hur ska det här gå? Hur ska det här gå ihop rent ekonomiskt när Amazon satsar på leverans inom 2 dagar? Det har ju gått väldigt bra, får man ju säga. Och det här är vår tolkning av den nya, så att säga, den nya strömmen av leverans, nya steget. Det är att komma snabbare till konsumenten. Ja. Och för er är det fortfarande det minoritetsposten ni tar i de här bolagen. Jajamän. Tillsammans med andra duktiga investerare. Mm. Och det är ungefär 50 miljoner ni skulle investera. Så alla de där 190 försvinner inte. Utan det finns då som sagt kanske lite andra saker som ska dyka upp framöver. Precis, och det är ett ganska viktigt budskap, tror jag, att vi har ju en stark pipeline som vi ser än idag, så att vi hoppas ju att fortsätta göra det vi tycker är kul och hoppas att vi har ett fortsatt förtroende för det, naturligtvis. Ja. Det är det jag tror också aktieägarna ser fram emot att få höra mer av. Mm. Men nu då är ni aktuella med den här företrädesemissionen. Om man nu vill vara med i den, då är det inte mycket svårare än att man tecknar via Nordnet. Det kommer att funka digitalt. Man går in och tecknar i samband med nyemissioner, precis som man alltid gör. Ni har ju ett prospekt också som ni publicerat där man kan läsa på lite mer. Jajamän. Eller hur? Ja. Och Hanna, spännande. Spännande första 5 månader. Och det ser ut att bli ett spännande år det här också. Absolut, det hoppas jag. Och förhoppningsvis får jag ha med dig här igen och uppdatera oss. Ja, men det hoppas jag verkligen. Det är kul att komma hit. Härligt. Till er som har lyssnat, är ni lite nyfikna då? Så kan ni läsa på mer om den här företrädesemissionen. Tack för att ni har lyssnat och tack för att du kom hit, Hanna. Tack snälla.